Och start, det får vi om 5 minuter. Vi har start om 5 minuter. Och tiderna lopp 4, vann 5, Snowstorm Hanover, Stefan Melander 12-6, 2 nummer 4, Viscarda 1, 12-6, 3-1 William 12-7, 4 mål 2, Digital Performer 13-7 och 5-3, Output Pressure 14-1. 5-4-1-2-3 ordningsföljden, lopp 4. Och starten lopp 5, den går om 3 minuter, vi startar om 3 minuter. Lopp för ston i Svensk Travsports unge-serie. Det är dags för veterinärkliniken Rättviks lopp. Och då har de här ur svängen cirka 100 meter kvar till start. Starten har gått i V64-ans andra avdelning. Bra inledare 2 Digital Speaker, 3 Intake. Längre ut 4 Min Vilja. Det är läget in i den första svängen. 3 Intake i täten följde bakom av nummer 2 Digital Speaker. Först fram där bakom i andra spår. Nummer 7 Henke Penke Payton. Följt av nummer 5 Feel Speed. Ut på den första långsidan, 3 Intake där framme i täten, kommer upp till 500 meter. Kilometertiden är 11,1. Positionen då som etta i andra spår, 7 Henke Penke Payton. Andra ytter för nummer 5 Feel Speed, tredje ytter 11 Denali. Invändigt som trea, nummer 4 Min Vilja, följde sin tur av nummer 1 Digital Class. Det bakom invändigt läge för 12 Bottnas Facett. Följde längre ner i andra spår av 9 Berggift, 6 VG's Unstoppable. Det bakom även nummer 8 Landing Gear. Upp till 1000 meters passering kommer vi då. Vi gör det med nummer 3 Intake på en 15,9. Leder med 7 Henke Penke Payton på utsidan. Det bakom i rygg på ledare nummer 2 Digital Speaker. I andra spår 5 Feel Speed. Följt av 11 Denali som är som 3 i andra spår. Det är när vi ska ut här på den sista bortre långsidan. Följde i sin tur av nummer 9 Berggift. 6 VG's Unstoppable. Nu ut i andra spår det bakom även nummer 8 Landing Gear. Vi har de här med 600 meter till linjen där framme i täten. Nummer 3 Intake som på utsidan har nummer 7 Henke Penke Payton. Med bakom den här tätduon följer 2 Digital Speaker. Det läget är här inne den sista svängen invändigt även nummer 4 Min Vilja. 3 Intake tar allt jämt emot. Storfavoriten 7 Henke Penke Payton som finns där på utsidan. Blivit en liten lucka ner till tredje som är nummer 2 Digital Speaker. Kommer med nummer 3 Intake i utgången av den sista svängen. Där bakom provar återigen då nummer 7 Henke Penke Payton. Nummer 3 Intake där framme har fortfarande längden till nummer 7 Henke Penke Payton. Som närmar sig i slutskedet är 3 Intake. Det är 7 Henke Penke Payton som kommer upp på utsidan och ordnar till. Till Speaker. Ordningsföljden är 7, 3 och 2. Henke Penke Payton är uppfödd och ägs av Ulf Lundqvist och Anna Maria Lundqvist. Hästen tränas av Timon Örmos. Jorma Kontio var det som styrde till seger. Hästens vårdare är Ebba Danius. Det blir Svensk Travsports hederspriset till hästens ägare, hästskötare och uppfödare. Hederspriset till ägare och körsvän här i lopp 5. Prisutdelare
från veterinärkliniken Rättviken, Matilda Lindberg och Matilda Sköns. Segertiden på Henke Penke Peyton blev 14-4. Ja, det här var en otroligt bra insats utav Henke Penke Peyton som tar sjätte raka segern på lika många försök. Grattis Jorma. Ja, tack. Vad säger du? Ja, hästen är bra och nu har lite tung i resan och 11 första 5 månader av döden, så han kämpar bra slutet också. Vad säger du om upploppet här? Ja, han har tagit första gången och han vann alla 5 lopp och mycket lätt och nu har han tagit upploppet också. Vilken kapacitet har hon tycker du? Ja, tyckte bra och han vann nu av 6 lopp och hästen är bra. Jag måste passa på att fråga också om William idag, Jorma. Vad säger du? Ja, nöjd av hästen och första starten och i året och Avel och första året. Och han startade första gången lite tung av kroppen och han är bra, han kommer. Vet du om det är jubileumspokalen som är stora målet? Ja, absolut. Ja, nu han kommer. Har du någon mer chans tycker du idag? Victor Topline till exempel? Ja, Victor Topline och tyckte det är bra av värmning och hoppas det är bra. Han brukar bra. Spännande, grattis. Tack. Jorma Kontio där alltså som vinner och gör det med Henke Penke Peyton. Vi tar upp applåder då för Henke Penke Peyton, Norrbos tränare Conti och Jollen.